Nu, mina vänner, ska ni få följa med på äventyr djupt in i den stora kungaskogen där våra vänner Snick och Snack bor. Vi vill alla gärna leka och få skratta och må bra. Bygga koja, spela fotboll, sova över. Det är kul när man är flera, ensam vill man inte vara. Att ha vänner är någonting som vi behöver. Mina verktyg. Vad ska ni med dem? Ni ska få en chans. Bra! Ja, ja, ja. Man ska inte slåss och inte lämna någon utanför. Inte retas och förstöra. Vill du berätta varför du är så ledsen? Jag vill nog mest veta vem du är. Jag är Elvis. Hejsan hoppsan, kojan den blev klar. Tillsammans ska vi leka i den allra vänliga. För oss svänger det som bäst.